Dags att lösa ett inlösningstal som är mer tentalikt. Det är lite förenklat. I den här uppgiften får ni ett par entalpier givna som ni på en tenta normalt sett själva ska räkna ut. Men efter vi har räknat talet så kommer vi titta på hur man kan ta fram dem. Okej, i det här talet, så det som skiljer sig jämfört med vad vi har gjort förut är att vi här har kokpunktsförhöjning. Vilket ställer till det lite vad det gäller vilken temperatur som ångan ut kommer att ha och vätskan ut kommer att ha och vad gäller de entalpier vi kommer att ha. Vad är kokpunktsförhöjning? Ja, om vi tänker oss att vi har en vätska, till exempel vatten, och löser ett salt eller natriumhydroxid i där, så ju mer vi har av icke-vatten, ju mer icke-flyktigt ämne vi har här, desto mindre blir flyktigheten. Enkelt uttryckt, om vi bara har hälften så mycket vatten och en massa annat, så borde väl flyktigheten vara typ hälften så stor. Kokpunktsförhöjning, det kan man rita upp i så kallade Dyringdiagram. Och här har vi då, på x-axeln har vi kokpunkt för ren vätska. Så att för att använda den här så ta reda på vilket tryck är det som finns i indunstaren. Kolla upp vid vilken temperatur kokar den här vätskan. Är det vatten så går in i ett ångdiagram för att se vad är kokpunkten. Och sen följ linjen för den kokpunkten upp till den halt du har. Och det här diagrammet är för natriumhydroxid och ni ser här olika linjer för olika koncentrationer. Och ju högre koncentration desto högre kokpunkt får vi. Och just det här diagrammet är då ritat för kokpunkt för ren vätska på x-axeln och kokpunkt för den koncentrerade lösningen på y-axeln. Men de kan också ges som kokpunktsförhöjning på y-axeln. Och vi kommer också behöva använda entalpidiagram eller avancerade ekvationer för entalpier. Så här finns ett till exempel för natriumhydroxid och vatten. Observera att värmekapaciteten kan vara olika för själva vätskan och det icke-flyktiga materialet. Så olika kombinationer kan vara väldigt. Det är mycket möjligt att vätskan ut har en lägre entalpi per kilogram än vad entalpin är för fiden in, tillflödet in i indunstaren. Okej, i det här talet så gäller det att ställa upp materialbalanser, ställa upp energibalanser, ställa upp balans för värmeväxlarens värmeöverföring. Och du får gärna pausa här och försöka lösa det här en bit själv och se hur långt du kommer. Okej, vi ställer upp materialbalansen. Den totala F är lika med L plus V. Och F var 1,25 och L och V är här okända. Men vi kan också ställa upp materialbalans för den icke-flyktiga komponenten som då blir F gånger XF är lika med L gånger XL. Och vi vet att F är 1,25 och XF är 0,20. L vet vi inte, men vi vet att XL var 0,5 och då kan vi räkna ut L till 0,50 kilogram per sekund. Och med den andra balansen kan vi då få V till 0,75 kg per sekund. Observera här att vi nu har antagit att ångströmmen ut V inte innehåller någon icke-flyktig komponent alls. Och det är en förenkling vi kommer att göra i den här kursen. Men det är inte nödvändigtvis så att den är sann i verkliga livet. Man kan ha så kallad medryckning. Att bubblor av vätska följer med ångströmmen ut och då kommer man ha en viss halt ut. Men i vår kurs så kommer vi anta att man har perfekt avskiljning av sånt så att vi inte har någon medryckning ut. Okej, energibalansen. Ja, vi brukar skriva den som att ångan S, den lämnar ifrån sig en viss energi och det är då HS minus HK. Så entalpin för ångan som ånga och entalpin för ångan när den har kondenserat. Och det ska vara lika med ångströmmen gånger dess entalpi plus vätskeströmmen gånger dess entalpi minus inflödet F gånger dess entalpi.
Ja, då gäller det att slå upp i tabell vad ångan har för entalpi, det är 1,4 bar. Och då slår ni upp i de här ångtabellerna. Och där kan ni se att ångan har en kondensationstemperatur på 109,29 grader enligt den här tabellen. Observera att olika tabeller kan ha lite olika värden. Så när man räknar på indunstning så ska man hålla sig till en och samma tabell. Varför skiljer det sig åt då? En sak som kan skilja sig åt det är att nollpunkten, vad noll i entalpi, vad det är, att det varierar. Men det är också så att såna här ångtabeller är också anpassningar till det verkliga mätdata. Så små förändringar kan finnas, små skillnader kan finnas mellan olika ångtabeller. Okej, så kondensationstemperaturen 109,29 grader. Vi får HS till 2689,98 kJ per kilo och HK till 458,42 kJ per kilo. Vilket då motsvarar en ångbildningsenergi på 2231,57 kJ per kilo. Så hur är det då med strömmen V? Vilken entalpi har vi där? Ja, då gäller det att komma ihåg här att vi har nu en koncentrerad lösning, natriumhydroxid, 50% natriumhydroxid. Det betyder att den kokar vid en högre temperatur än rent vatten gör. Och eftersom termodynamisk jämvikt mellan ångan och vätskan innebär att de måste ha samma temperatur, så kommer alltså ångan ha en temperatur över sin normala kokpunkt. Och vad är normala kokpunkten? Ja, det står i uppgiften att trycket är 0,13 bar. Så då slår vi upp i ångtabell att vid 0,13 bar så kokar rent vatten vid 45,81 grader Celsius. Sen får vi ta Dyrendiagrammet och gå in och säga vid 45,81, vad motsvarar det vid 50% natriumhydroxid? Vad blir kokpunkten då? Ja, då går vi in på 45,81. Rakt upp till linjen för 50% och så läser vi av på y-axeln att vi har en temperatur, en kokpunkt på cirka 87 grader. Det här betyder att vi har en kokpunktsförhöjning på 87 minus 45,81, det vill säga 41,19. Den temperaturen 87 grader är viktigt att komma ihåg. För att när vi sedan tittar på värmeväxlan så är det 87 grader vi har på indunstarsidan. Okej, så vad blir entalpin? 87 grader. Ja, det finns två sätt att göra det här på. Dels kan vi gå in i tabell för överhettad ånga. Ser ut så där. Och där kan vi läsa att vid 0,13 bar så har vi vid 50 grader 2591,967 kJ per kilogram och vid 100 grader 2687,456 kJ per kilogram. Och då kan man göra en linjär interpolering av det till 87 grader och det blir det så här. Och då får vi ut 2662,3 kJ per kilogram. Ett annat sätt att göra det på, det är att gå in och titta i ångtabell igen och se vid 45,81 grader, kokpunkten för rent vatten. Vad har ångan för entalpi där? Och den entalpin är då 2583,86 enligt den här tabellen. Okej, okay, så ångan är överhettad. Så det måste ha en högre entalpi än 2583,86. Och hur mycket högre då? Ja, då kan vi använda oss av värmekapaciteten för ångan. Som är ungefär 1,9. Och så multiplicerar vi det med hur mycket högre temperatur vi har. T minus TBP. Alltså kokpunktsförhöjningen. Och då får vi ut 2662,3. Alltså samma som vi fick förut, ungefär. Så det blir bra. Vad ska vi mer göra? Ja, nu ska vi då... Nu har vi allting givet, va? Vi har entalpin för ångan ut. I uppgiften har vi entalpin för fiden. Vi har entalpin för vätskan. Och då gäller det bara att stoppa in allting i den här ekvationen. Stuva om och få ut S är lika med då V gånger HV plus L gånger HL minus F gånger HF delat med ångbildningsenergin för ångan och uttrilla att vi har 0,94 kg per sekund. Hur bra är det då? Ja, vi kan jämföra det med hur mycket ånga som bildas på indunstarsidan i indunstaren. Så 0,94 genom 0,75 det är 1,25.
vilket är då lite högt va. Vi använder 25% mer ånga än vi producerar. Hade det varit riktigt bra så hade vi haft 1 ungefär. Och varför är ångförbrukningen högre då? Kan ni komma på det? Jo, det är för att tillflödet har en låg temperatur. Så att en del av energin går åt till att värma upp tillflödet till kokpunkten. Hade vi haft ett högre, en högre temperatur på tillflödet hade S genom V blivit lägre. Den ska helst vara så nära 1 som möjligt. Vidare kan vi räkna ut då hur mycket energi som överförs i värmeväxlaren. Och det behöver vi för att kunna räkna ut arean. Så QS gånger HS minus HK. Och stoppar vi in våra siffror där så får vi 2097,7. Och vi kan räkna ut arean då som är Q genom K gånger temperaturskillnaden. Och K var givet uppgiften, men vad är temperaturskillnaden? Jo, ångan kondenserar vid sin kondensationstemperatur och det var 109,29 grader. Och den koncentrerade vätskan, den kokar vid 87 grader har vi kommit fram till. Så alltså är det 109,29 grader minus 87. Och ut får vi då en area på 78,4 kvadratmeter. På en tenta så finns det en sak som ni inte skulle få normalt. Och det är entalpierna på tillflödet och entalpin på vätskan ut. Antingen så får ni en ekvation som talar om hur entalpin eller hur integralt medelvärde av Cp varierar med temperatur och koncentration. Eller så får ni en graf så som den här. Så att här kan vi då gå in och läsa av och se, får vi samma som det faktiskt står i uppgiften. Faktum är att uppgiften är gjord utifrån en lite jobbigare graf än den här. För oss jobbigare, en amerikansk graf där man istället för entalpi givet i kilojoule per kilogram har entalpin i BTU. BTU är British Thermal Unit och en BTU är den värmemängd som går åt för att värma 1 pund vatten, en Fahrenheit. Ja, en Fahrenheit. Dessutom finns det problem med BTU för att, och det är samma sak med kalorier. En kalori är den mängd värme som går åt för att värma 1 kilogram vatten 1 grad Celsius. Och värmekapaciteterna förändras med temperaturen. Så om ni hittar siffror på BTU eller kalorier så se upp då för att det finns olika versioner av kalorier och BTU. Minst 4 olika standardversioner. Och vet man inte exakt vilken de har använt så skiljer det sig lite grann. Och det kan ni också se i handbook. Kan ni se hur mycket de skiljer sig de olika varianterna åt. Okej, men det här diagrammet, den är gjort i S-enheter. Så vi har viktprocent på x-axeln och vi har kilojoule per kilogram på y-axeln. Och sen har vi olika linjer för olika temperaturer. Och vi går in för vårt tillflöde som hade 38 grader och 20%. Så får vi en entalpi på ungefär 130, vilket stämmer väl. Och 87 grader hade vi på vätskan ut. Och 50%, och det blir väl ungefär 510, så att det verkar stämma rätt väl.